Hej, välkomna till Erik Penser Bank. Jag heter Jonas Thulin och är kapitalförvaltningschef. Jag tänkte gå igenom husvyn och det vi tittar på den här veckan som är lite nytt och gå tillbaka till en aspekt som jag la ut på sociala medier förra veckan inför amerikansk KPI och som skapar lite intressanta diskussioner kring förståelsen kring hur man liksom från policymakers håll riggar den här marknaden lite grann för att driva upp eller driva ner prisad inflation. Och sen har vi Fed nu i veckan som jag tänkte gå in på såklart. Sen lite snabba bilder i början bara på det med supercykeln och alltihopa. Men en aspekt som jag tänkte börja med, ja, metodiken är ju samma vanliga så det behöver inte oroa så mycket om. Det är det här med den här nya globala överenskommelsen, eller presumtiva globala överenskommelsen att vi ska ha 17% som minimum i bolagsskatt. Det där är lite intressant för att det här är en såklart en lång process. Jag tror att tidsplanen är 2023 så att den är hyfsat snabb ändå. Men om vi själva tänker att vi ska införa det här över hela världen på 2 år med diverse eventuella undantag eller inte. Det öppnar ju upp lite Pandoras box. Men om man nu skulle lägga in en liten enkel ekvation i Bloomberg och helt enkelt ta fram de bolagen som då ligger med den här kravspecen, det här filtret som man då har identifierat för att de bolagen kommer få en höjd skattesats. Så kan man då räkna ut då effekten på vinsten då, på net income. Den effekten har ni vad jag kallar för här tax implication. Nvidia är ett ganska intressant bolag, för det bolaget har vi i en av vår förvaltning. Men det som också dyker upp här är ju en rad svenska bolag, exempelvis Saga och Evolution Gaming. Sen har vi en intressant position med att vi som är ett av de få länderna har väldigt mycket, vad som man kallar för, holdingbolag eller investeringsbolag som ligger med här också. Och frågan är då, kommer de bli undantagna eller kommer de drabbas? Och varför den här listan är intressant? Ja, jag skulle ju kunna vara mer transparent här och spalta då de största skatteimplikationerna, vilka bolag som sitter lite grann med, vad ska man kalla för, svarta petter. Självklart så tittar ju marknaden på att göra produkter, på att korta de här. Det går redan idag att handla via CERT och annat och det kommer bara växa. Om man då tar hela hållbarhetstänket så kan man då tänka sig de som är socialt sett corporate good citizens och betalar sin skatt liksom över 15%. Eller whatever, och de som då har betalat betydligt lägre och måste få en justering så får man en intressant spread. Det där borde bli ett tema. Det är inte det idag, tycker jag. Och det är lite grann också på grund av att det kommer säkert komma massa undantag och vi vet inte exakt hur det ska handlas. Vi vet att G7 på det här, G20 vet vi inte än. Men jag vill bara visa det här för att ekvationen är klara, analysen är redo att köra. Vi kan redan hitta de ömma tummarna så att säga i Stockholmsbörsen då, eller som är som ni ser då en hel del amerikanska då liksom föga överraskande Apple och Microsoft och så vidare. Så det här är egentligen bara för att visa att analysen är klar och sen så kan jag egentligen bara välja hur och när om vi vill agera på den. Vår performance vår performance med kunder mot konkurrenter ligger ganska flat, så ligger kvar på ungefär 22% outperformance sen första 2018, så ingenting nytt här. Globala börsen är där vi lyckas stagnera utvecklingen och få en bra, på sistone, en liten tillväxt. Och vår exponering i global börs är lite oförändrad här ett tag, och det är ganska mycket på Europasektorer och Östeuropa, Italien och så vidare. Och sen så sitter vi hela tiden och tittar på tech då, som ju är lite grann en bubblare igen. Husvyn helt oförändrad, inga konstigheter. Det andra som jag sitter och funderar på här, det är ju faktiskt om den här branta amerikanska kurvan, vilket har varit väldigt bra affär för oss hittills i år. Men frågan är om man ska snabbspola, så är egentligen risk-reward för en hawkish Fed. Och då kan det här vara intressant att ha kvar över Fed-mötet. Men sen är frågan om inte vi tar oss ur den här traden och omallokerar tillsammans med en större omallokering just nu inom alternativa tillgångsklassen. När det gäller det här med supercykeln och hur börserna hänger ihop så är det samma sak. Växelsparken har gått över till Europa som vi ser i termer av economic surprises. Recessionsrisken i USA är ju historiskt låg. Och momentumet i konjunkturen är då historiskt högt. Inga nyheter här. Faktiskt. Det är fortfarande så att den här supercykeln får bra stöd i ekonometri och i data. Det går fortfarande att handla alldeles utmärkt på.
Och det är väl egentligen bara en fråga när som en större förståelse kring supercyklernas långsiktiga konsekvenser egentligen kommer in i marknaden. Räntan borde gå upp, det är den största bubblan tycker jag i alla tillgångsklasser, men vi är inte riktigt där igen. Ger man risk i andra tillgångsklasser, kolla på oss igen. Den just nu i risk reversals är ganska snyggt break på uppsidan. Vi har inte sett det på 8 år. Så det är flera tillgångsklasser, inte bara råvaror, som gör lite grann saker vi inte har sett på ganska länge i termer av risk på helt enkelt. Så det kan vara kul om man gillar carry trades i valuta. Den här kan vi hoppa över också. Den egentligen visar bara den här volatiliteten och den här uppsidomomentum som vi nu ser igen då i USA i den här supercykeln. Och hela syftet här är ju då att vi borde komma in i en ganska långsiktig omväxling mellan value och growth och till values fördel. Så vi får se hur långt det kommer och hur mycket portföljer man ska ha på det och liksom korrigera med andra positioner. Där är hela tiden en daganalys som vi gör. Hittills så har vi kanske 1 av 10 positioner inom tech fortfarande. Men mer om det senare. Det är fortfarande så att det är pent-up demand som driver det. Det är intressant nu om man läser analyser att företagsinvesteringar som vi har förutsett kommer komma tillbaka ganska starkt i år. Vi har redan gjort det i data. Men att det nu bara pratas om att det kommer bli vad ska man säga, nästa grästuva som vi kan hoppa till för börsen. Och förhoppningsvis då inte ramlar mellan grästuvorna. Utan nästa tillväxtmotor blir kapitalinvesteringarna under andra halvåret i år. Och det är såklart väldigt positivt för oss som ligger fulladdade med aktier och risk. Och det är också ganska logiskt givet den efterfrågan och det som företagen säger i sina bolagsrapporter. Så vi är ju odelat positiva fortfarande på konjunkturcykeln. Sen har det här med reopening data som ju fortsätter att fladdra förvisso. Jag har inte orkat eller brytt mig om att säsongsjustera det här. Men poängen här är ju att det är fortfarande så att europeisk reopening trade så att säga fungeras utmärkt mot USA med tanke på att vi då relativt sett USA öppnar snabbare. Vilket är inte så konstigt då, givet var vi kommer ifrån. Och nu är faktiskt alla sektorer här förutom detaljhandeln och mataffärerna som faktiskt öppnar upp snabbare i Europa jämfört med USA. Så det är lite intressant. Sen så tycker jag det är lite kul också att notera att Sverige är ett av de länderna som nu rättar upp, de senaste 2 veckorna rättar upp sin vad man kallar för policy response och sin lockdown på grund av pandemin då jämfört med andra länder. Ni ser pinnarna här, så när de går på vänstersidan så öppnar man upp och sänker stringensen eller lockdown här helt enkelt. Och det är väl lite intressant att det är Spanien och lite andra länder som ligger och jagar det här. Polen var den stora kioskvälten för några veckor sedan, vilket också fick bra traction på börsen. Österrike lika så, i och för sig då drivit ganska mycket av att man har väldigt mycket banker i sitt internationella index, men den har gått väldigt bra också på börsen på sistone. Så det här är någonting som vi fortfarande har koll på, för att kunna mäta då, framförallt om de bara tajta igen, vilket man nu gör i Nederländerna. Så att det här vill vi såklart förhoppningsvis inte se i fler länder. Det är lite mer om supercykeln här, det är inga nyheter. Det som förvånar oss lite grann det är att tillväxten under andra kvartalet ligger fortfarande darrar kring 10% i USA om vi tittar på 2 av 3 ledande Fed-indikatorer. Jag förklarade det förra veckan, men skillnaden här mellan är ju oftast lager. Det är lager, men det roliga här är att man ligger fortfarande med i faktiskt data med en högre skattad tillväxt som då bygger på data som ingår under andra kvartalet för att beskriva andra kvartalet. Det borde med andra ord stämma. Att det ligger då högre än konsensus, det är lite intressant. Så den avmattningen som vi ju fortfarande förväntar oss att se inom Q3, Q4, den ser vi inte än i alla fall. Och det är lite spännande. Om något då så borde räntan takta uppåt, det vet att vi tycker, vi har kurvbrantningar på, men det händer saker nu som får oss att börja fundera på att om räntan går upp så kanske den går parallellt med den kortare änden, vilket gör att den här traden med kurvbrantning kanske har gjort sitt, men vi kommer tillbaka till det. Riskmässigt då från räntemarknaden och kreditmarknaden och valmarknaden så är det så att risken just nu är extremt positiv för börs. Det har faktiskt aldrig sett så här bra ut om vi inte då jämför med 2017 och 2012 som var fantastiska år såklart. Så ser det här väldigt lugnt ut för börsen. Jag kommer tillbaka lite mer om det, men vi ser inga problem i börsen. Jag vet att det pratas alltid om värderingar att jobba med, men som vanligt när det gäller värderingen så gäller det att sätta i ett kontext och göra lite ekonometri och lite matte på vad betyder värderingen egentligen.
Är det dags att gå kort? Vilket ju blir den ultimata frågan. Det skulle jag säga svaret är nej på. Och med tanke på att räntorna är vad de är så är det snarare tvärtom att man ska hålla då max exponering mot börsen. Financial conditions då som mäter finansiella villkoren i de olika länderna. Takt är ju väldigt bra i USA. Det är faktiskt så att ingen underliggande variabel är ens negativ. Vilket ger att oavsett om du tittar på aktier, TED-spreadar, VIX, dollar, vol, corporate spreads, M2-kurvan. Tre månaders statsskuldväxlare i tioåringen så tuggar allting på i rätt riktning för USA. Och Europa kommer då, fortsätter då sakta förbättra sig. Så här är genomgående positivt. Och mer så för USA. När det gäller börsen då, om vi tittar på den här gröna, så är equity market uncertainty extremt låg. Och det är fortfarande så att ingen av de här usual suspects driver marknaden på något sätt. Det är alltså så att inflationen, fiskalpolitik, monetärpolitik och räntor inte driver volatiliteten eller börsutvecklingen rent aritmetiskt. Vilket gör att det inte läge då och kanske bli allt för oroad för det här med tanke på att marknaden inte riktigt lyssnar på det örat. Skulle marknaden lyssna på det örat, då skulle vi nog tycka att det var läge att lyssna på det. Men det här är ett bra sätt att mäta och se, liksom, är det läge eller inte läge att ligga sömnlös på nätten och fundera på vad som händer med inflationen. Svaret på det är såklart nej, det är det inte. Diffen mellan börsen och bitcoin fortsätter ju, den negativa korrelationen växer. Så det är fortfarande så att det fall vi har sett i bitcoin är unikt för bitcoin och ingenting med riskaversionen att göra. Det tycker jag ändå är viktigt att kolla på hela tiden så att man är beredd på om det blir ett större tema på det sättet. När det gäller vår dagliga börshandel så säger den att det idag här, eller förlåt, för några dagar sedan ska ha varit en frätt utveckling. Det här fortsätter vi att tracka. För er som är intresserade, det här är modellen som vi använder för att pinpointa botten 24 mars 2020. Den bygger på kostnaden av dollarlikviditet, volkurvan, räntespreadar och likviditetsprissättning då via alfa till dollarbasisen. Och det där är ett ganska effektivt sätt att se igenom oro och vad ska man kalla det för? Såna här flugor som man gillar att prata om i marknaden och försöka se liksom, vad är egentligen underliggande risken. Och vår tes här är att underliggande risken är då ganska låg, vilket ni också sett i den tidigare modellen. Fair and Greed då säger samma sak. Vi har ju nästan aldrig sett en period med så här jämn och fin och stark uppgång. Och det tycker jag är värt att komma ihåg. För att det har varit ganska mycket kraxande där ute kring oron och nedställ och alltihopa. Och det har varit inflationsoro, det har varit double dips och VN och L och nu. Men oavsett vad man har sagt från säljsidan så har marknaden hela tiden gått från säkerhet till säkerhet med ett större och större lugn. Det där tycker jag är väldigt konstruktivt och väldigt positivt och det ger oss ju råg i ryggen som förvaltare att sitta då med maximal risk oavsett den här typen av dagsländer som kommer och går. Och det här är då en modell som inte alls är något hokus pokus, det här är egentligen bara P-talet men justerat då för räntenivån. Vilket är den klassiska Fed-modellen som i blått här säger att ja, på marginalen lite övervärderade. Men vi kommer ner på snittet då sedan 2010 som med ord varken över- eller undervärderad börs. Med ord den stadiga uppgången kan fortsätta, vilket är ungefär det vi ser på börsen för tillfället. Så här ser vi inga problem heller från P-talet. Och det roliga då är, senast det är nu lite svårt att se här, men om man zoomar in lite grann så ser jag att det har ploppat upp här i den sista veckan. Det är så att under ett par veckor som jag visat den här grafen så för varje vecka som går så ökar spekulativa konton, tänker hedgefonder, sina långa positioner i optionsmarknaden för börsen jämfört med korta positioner. Och så länge de adderar så brukar det också skapa en stigande trend för börsen givet hur de som säljer optionerna måste hedgea av den risken. Det där kan man nörda ner sig i och titta på massa gamma-exponering och annat. Och det gör vi gärna om ni vill så kan vi ta en utstickare om det. Men det positiva här är att man får lite självuppfyllande profetia så länge man har den här rörelsen med sig. Därför är det kul att titta på varje vecka. Och vi blir inte ens oroliga för att det ska komma ett hack i kurvan eller en hiccup så länge man adderar till netto långa då. Likviditeten tar sitt tydliga språk. Likviditeten kommer på uppdagar, inte på neddagar. Den ligger väldigt högt. Det här föranleder då att börsen till en sugs uppåt, eller trycks uppåt, mer än någonting annat. Så att, det finns ju ingen idé egentligen att prata om någon oro på börsen först det här kollapsar rejält. Och där är vi inte idag och det är det som är viktigt att komma ihåg då.
Den politiska risken och politiska konflikten i USA börjar nu bli en av de lägsta som vi har sett sedan 90-talet. Det är jätteintressant. Och det är klart att Biden gör ju fantastiska framsteg här jämfört med sin föregångare Trump, som skapade betydligt mer konflikt. Sen är det ju så att det här brukar kunna korrelera ganska bra mot börsen också. Det är inte så jättestarkt samband. Ingenting vi skulle handla på. Däremot om man plockar ut russerna i kakan och inser då att, eller inser fel ord, ska argumentera för att infrastrukturspaketet kanske får högre sannolikhet för att komma igenom givet hur låg konflikt och osäkerhet ändå är, så skulle man kunna tänka sig att de bolagen som ligger bäst exponerade där också får en skjuts på börsen. Vi har ju ett innehav här som har gått 76% i år, Steel Dynamics i USA, som dessutom är ett väldigt hållbart bolag. Den liksom ligger lite grann som vår frontrunner här och indikator lite grann på hur bra det här programmet kan eventuellt tänka sig ut då. Sen har det här med inflation, och det här vill egentligen bara recappa det jag pratade om tidigare, för jag tycker att det här är väldigt viktigt. Vi har skrivit om det i veckobrevet, men det är ganska viktigt att komma tillbaka till att man får inte glömma att det underliggande förhållandet mellan inflation och börsen är positivt. Med andra ord, stigande inflation är lika med börs upp. Börs upp lika med inflation upp och så vidare. Det går att hitta historiska händelser när det har blivit tvärsom. Med andra ord, inflationen upp, börs ner. Vi pratar då om det glada 70-talet. Just den här perioden var inte så glad på 70-talet. Med den oljekris som var. Vi pratar om double dippen på 80-talet. Och vi pratar om savings and loan-skandalen / Irakkriget 91 då. Det är de perioderna som man måste hänga upp sitt resonemang på. Om man ska bygga upp någon typ av aritmik eller härleda varför stigande inflation ska vara orolig för börsen. Så det här sticker ut taket lite grann och egentligen bara försöka uppmana folk till att göra det argumentet, så måste man ju komma runt den här siffran. Man måste argumentera bort den, man måste resonera bort den, räkna bort den på något sätt. Det har inte jag sett någon analys som klarar av det här, utan nu är det så att fler börjar inse att det här är faktiskt det underliggande förhållandet. Sen kan vi bli rädd för en catch-up-effekt, inflationen kommer så högt upp. Men det tycker jag inte riktigt funkar. För vi vet ju att 5-year forward break-evens ligger i inflation, ligger väldigt modest på modesta nivåer. Det har inte kommit upp så jättemycket. Och Fed har dessutom gjort en egen modell för att mäta inflationsförväntningar. Den bygger på 21 variabler. Helt publik, fantastisk dataserie att titta på. Det är den ni ser i svart. Och det här är då skälet såklart till att Fed då tycker att nej, men än så länge så är spikarna i headline KPI transitory, för att den underliggande inflationen, givet all den här datan, den har kommit upp, men den är ju inte i närheten där vad vi var då runt efter finanskrisen och mer historiskt tillbaka. Så att inflationen ska fortsätta takta uppåt, det tycker vi står fast. Men det är också viktigt att komma ihåg nu att vara orolig nu för att inflationen ska så att säga sätta käppar i hjulet för börsen. Det tycker jag är rent siffermässigt totalt felaktigt. För det finns inte siffror som tyder på det. Och man kan då titta här, jag pratade förut om five-year break-evens. Man kan kolla på five-year inflationsswappar. Som också ligger extremt modesta. Jag kan kolla på konfidensmätningen och se att ja, inflationen har ju hackat upp lite. Men återigen, det är inga rekordnivåer vi pratar om. Och kolla då på inflationsprognosen, en månad, två månader, tre månader, hela ungefär 120 månader, gör en kurva av dem. Då får man en term structure och det är den ni ser här, och den ligger ner till vänster. Den ligger och signalerar, den måste alltså ner kraftigt för att få se en uppsida i inflationen. Den är inte där idag, utan vi har inte ens mer i prognoserna. Så att hela den här inflationsoron som vi har pratat eller man har läst mycket om har egentligen aldrig riktigt funnits i marknaden, och den har framförallt inte funnits någon relation till börsen som skulle vara negativ. Och det är egentligen vårt budskap med den här recapen på inflationen, att det är så att säga där vi hamnar, skulle jag anse, när vi tittar på siffror. Sen kan vi bärga sig annorlunda utom sex månader eller någonting, men då kommer marknaden ta tag i det när vi ser det. Att oroa sig att inflationen ska döda börsen här och nu, det kommer man, och har man inte fått betalt för. Sen kanske man kan leka tanke med att givet Jackson Hole alltihop, att man skulle köpa någon typ av våldstruktur och annat. Men det är ju lite svårt att göra som icke-investerare, alltså icke-institutionell investerare. Men har man den möjligheten? Ja, jag ska inte göra det än faktiskt. Men det är någonting man skulle kunna titta på och börja med.
Och en viktig detalj i det här det är att den underliggande inflationen, alltså trimmed mean, där vi tar bort statistiska outliers på upp- och nedsidan, den streckade blå här, ligger då fortfarande extremt begränsad. Så det är fortfarande så att det är one-off-data som driver headline. Därigenom är det transitory, därigenom har Fed rätt, därigenom så kommer det här oroa marknaden. Och sen har vi den här, ja, modell ska jag inte kalla det för, men det här är ett... Det här är liksom rörmokeriet på hur räntemarknaden fungerar. För att ska man särskåda inprisad inflation och så låter den inprisade inflationen tolkas som diffen mellan nominella statslånade papper och inflationsskyddade papper, tips, så måste vi komma ihåg det att utbudet av de här papperna och tillgången av dem på marknaden styrs ju av Treasury och Fed. De här är ganska aktiva på hur de styr det här utbudet och hur de arbetar i marknaden via New York Fed som är den som gör open market agerandet för Fed. Och det här är ingen analys som jag säger, nu har Jonas helt blivit galen här, utan det här är Bank of International Settlement som brukar kallas för centralbankens centralbank, som har skrivit en ganska bra rapport för att helt enkelt påminna folk att glöm nu inte. Att USA är extremt duktiga och effektiva på att manipulera den här kurvan och bestämma vart prisad inflation ska utvägen någonstans. Trots att BIS går ut och säger det här så har jag i alla fall tyckt att det var alldeles för få som tar upp det här. Framförallt i europeisk media. Så då har jag försökt göra att ta ekvationerna från BIS, krydda dem med faktiskt data, med lägga på faktiskt data och försöka visa då vad är det vi pratar om. Och man kan titta på pandemin här. Då var ju faran deflation och allt och möjligt som var snacket. Då agerar man ganska snabbt från USA. Man började faktiskt igen under februari för att sen då trycka på rejält. Med en konstruktion inom supply-ledet av de här papperna som gör att marknaden kommer hicka igång och prisa in en högre inprisad inflation. Rent pris och efterfrågan utbudsmässigt. Och det här rullar sen på så länge vi över strecket. Kommer inprisad inflationen sticka iväg och drifta högre. Tills vi går ner under det här magiska strecket som då är nollan som jag har valt att räkna på det här då och försöker göra det transparent. Och där var vi då för en tid sedan och simsalabim så pikar inprisad inflation samtidigt. Så min poäng här lite grann är att man får inte glömma när vi pratar om inflation och inprisad inflation hit och dit att ja, den är ju där till stor del för att man vill att den ska vara där. Det är ju trots allt en ganska kontrollerad marknad det här. Och det är egentligen bara det jag vill göra en liten instickare av. Ett sätt att hantera och hedga sig för det här, vad vi har gjort, det är att behålla en av 10 positioner inom tech. För att när vi vill nå taket och vi är nöjda med inflationen, varför tror du att man ska nå taket? Ja, för att en femårig inflation har drar iväg, inflationsförväntningen har drar iväg. Därför är det här en bra hedge. Det var en jättelång och kanske tråkig utläggning. Men jag tycker att det här är liksom rörmokeriet av amerikansk räntemarknad som är ganska viktigt, ska jag hävda, att ha koll på. För annars är ju risken att du sitter och tittar på inprisad inflation här och blir mer och mer orolig och så extrapolerar man den och så glömmer man drivkrafterna bakom den. Och det här är en väldigt viktig drivkraft som ni ser historiskt har lyckats ändra riktningen ganska effektivt på den inprisade inflationen. Vi går vidare. Men varför tror vi då att inflationen ändå ska traggla sig uppåt? Nu pratar vi inte om priser, utan vi pratar om den faktiska. Vi pratar om koran, att ja, det är för att vi förhoppningsvis får igång en lönetillväxt här med tiden som kommer att leda oss uppåt. Men det tar tid. Sen har vi veckan som kommer. Då har jag valt att bara highlighta den amerikanska datan, framförallt så Fed. Vi har housing data. Som ni ser här i kalendern så har ni building permits, housing starts. Min poäng här, vi är investerade i amerikansk real estate. Den blåa, alltså vår position, går att förutse ganska hyfsat väl med om man lirkar lite med husdata i USA. Och vi hoppas ju nu på att få den här uppåtrörelsen, såklart. Ska vi inte få den så får vi ut och det är den här positionen. Men hittills har det gått lite grann som en klocka mot indikatorn och det gillar vi ju att se såklart. När vi tittar på retail sales så måste vi komma ihåg att vi är inne i en bökig period nu när det mest ser ut som en spagettivästen här till höger i den här grafen. Om vi kollar på så som Bloomberg rapporterar datan och sen så har ni kanske mer som nationalräkenskaperna och det ni kan fånga upp exempelvis via Macrobond som jag ska rekommendera den datan. Så särskiljer sig det här lite grann för hur man tittar på datan.
poängen, oavsett vad vi tittar på här, så är det lika volatilt på slutet, men vi ser ändå en uppsida på retail sales, vilket ju är intressant att det fortsätter växa från konsumentledet i USA. Tittar på industriproduktionen så har ju den formligen exploderat runt om i världen nu. Italien leder Europa fantastiskt med, jag tror, 78% tillväxt på årstakt. Dubbelt så mycket som Europas snitt. Och här har ni då USA som nu kommer få ytterligare en stark siffra, tror jag. Varken indikatorer eller hårddata visar att man ska få inbromsning. Och det är kul, det är intressant att komma ihåg här, det är ju annorlunda. Om ni kommer ihåg finanskrisen så var det en kris när hussektorn peakade 2006. 2007 brast man på en massa negativa trades. 2008 reste bland annat jag över för att varna Europa om att det här kommer att gå sluta elände. Inte en kotte köpte det caset. Varpå alla amerikanska banker dumpade balansräkningarna på Europa och svenska kommuner och annat. Men den inbromsningen var ju ganska snygg. Den gick ganska lugnt. Den höll på under en längre tid. Den var ganska enkel att förutse. Det vi har nu är ju någonting helt annat ljud. När vi abrupt stänger av ekonomin av förklarliga skäl. Och sen då abrupt sätter på ekonomin igen. Så det här är bara för att det är kul att komma ihåg hur industriproduktionen diffar. Och vilka segment det är som drar här också. Men det är mer passus. Sen har ni Fed då. Marknaden tror ju på en höjning i Q4 2022. Fed har ju hittills sett att man ska höja 2024. Nu är frågan om man inte kommer lägga sig att med en bestämd vy om att man kommer nog höja i 2023. För där är man inte riktigt än. Man har driftat in mot 2023 men man är inte riktigt där än. Det tror vi kommer hända här nu under mötet på tisdag och onsdag. Den långsiktiga prognosen för Fed hoppas vi kommer ligga kvar på 2,5%. Den borde nog krypa upp lite. Marknaden har ju prisat in det här redan till viss del. Som ni ser den här mera stickiga kurvan. Men det här är ändå intressant att ha koll på om de skiftar upp eller trycker upp den långsiktiga prognosen. Jag tror inte det. Men det vore vi för tillfället. Och sen som jag sa då, att vi tror att man kommer nog faktiskt höja räntan i fjärde kvartalet 2022. Det är lite för långt att vänta till 2023. Då ska vi komma ihåg att Fed just nu ser 2024. Så vi är ganska mycket mer aggressiva här jämfört med Fed. Men det är väl på grund av den här cykeln som är så pass stark. Sen tror jag att, och här vet jag att det är 4% av ekonomerna som håller med att man kommer kommunicera någon typ av tapering under Jackson Hole som är mellan 26 och 28 augusti. Men jag skulle inte bli förvånad om man börjar med här igen i fjärde kvartalet 2021. Man kommer börja med bostadsobligationer. Skälet till att vi och andra har hoppat av den sektorn på börsen är ju det här att det är där man kommer agera först i sin tapering och då vill man inte sitta med de positionerna. Det här är redan gjort i marknaden till viss del, men det är ändå intressant att hålla koll på vad de säger nu på onsdag kväll med den presskonferensen man brukar ha. Varför man då kommer hålla så här länge som vi ändå pratar om, varför höjer man inte redan i år? Ja, det är för att de underliggande variablerna som man nu följer för att takta in arbetsmarknaden är fortfarande negativa. Och som jag pratade om tidigare så är det framförallt afroamerikaners arbetslöshet och låginkomsttagares och de som inte har någon kursutbildning. Aggregerar man de tre tidsserierna så får man den här modellen. Och man ser så tydliga språk att här har vi en bit kvar av förbättring innan man kan börja prata om en höjning. Det är att Taylor Rules, som ju var någonting som var väldigt spännande förra åren att prata om, är ju nu, skulle jag säga, lite obsoleta i och med att man har ändrat sin mandat från att titta på det som har fångat upp en Taylor Rule, inflationen jämfört med den potentiella inflationen, arbetsmarknaden jämfört med den potentiella arbetsmarknaden. Och helt enkelt fokusera på de här demografiska segmenten. Så det är en ganska stort paradigmskift, det har redan skett. Men jag tror fortfarande man bör påminna sig om det här för att jag upplever att man vi är inte riktigt där hela tiden utan man glider tillbaka till de här resonemangen. Och det tror jag marknaden behöver göra till viss del för man vill ju testa om Fed verkligen står för det här då, och ligga flat så pass länge som man kommer behöva göra. Eller man bara jagar en tail rule för då har man ju precis in för lite även om de ligger och nosar i fjärde kvartalet 2022. Så det här är mer en teoretisk kamp och något annat, men den är ju ganska spännande faktiskt. Vi knoppar över det här. Självklart med BNP-tillväxten och arbetsmarknaden då, så får man en hike, men det är ju samma sak som Taylor Rule i stort sett.
Som avslutande bild då så tycker vi att kurvan i USA är alldeles fantastiskt enkel att förutse vart den ska ta vägen någonstans. Vi behöver egentligen bara titta på konsumentförväntningar som vi ser här i svart. Att när den drog igång här efter pandemin så stod det klart för oss att vi gärna ville ha på en kurvbrantning. Men nu, det här är ju inverterat då, så att resonemanget blir lite bökigt. Det som borde ske nu egentligen, det är det den här modellen fångar upp. Det som borde ske nu är att vi kommer in i centralbankshöjningstajmingen. Det ger ju att det, den här enkla konjunkturbettet, långa ändans räntor ska stiga snabbare än korta ändan, det är så att säga gjort. Utan det kanske är så att båda ska parallellt skjutas uppåt, kurvan blir oförändrad. Det är kanske till och med så att man måste börja höja i kapp ett mycket korta ände för att sen driva långa änden och ha de signalerna först från Fed och då få en fraktning. Och så vidare. Det där ger i alla fall att när vi tittar på den här, vi gillar att följa indikatorerna och datan. Och i och med att vi har den här positionen på så kommer vi nog låta den här rulla över Fed-mötet. För där kan det vara lite mer hawkish. Då hoppas vi på en reaktion i tioåringen, givet hur mycket tioåringen har kommit ner. Och sen då kunna hitta ett bättre läge att ta den här helt enkelt. Men det är lite detaljnivå kanske, men det är så vi tänker kring kurvbrantningen. Det var det hela. Så jag får tacka för mig och hela teamet för er tid och uppmärksamhet. Och vi har skrivit lite grann om det här, just det här med inflationen. Det tar upp fyra aspekter som jag tror är värda att hålla koll på. Jag kan egentligen svara på en fråga som jag ibland brukar få. Vad kan gå fel? Det är en sån här alltid bra fråga. Vad som kan gå fel med den här relationen mellan inflation och börs och hur vi tänker. Det har faktiskt, det skrivs ganska mycket om det på sistone, men det finns bra research och bra data, lite idéer på modeller från Berkeley och University of Chicago som tittar på att i takt med att vi pratar om inflation så kan vi driva konsumentförväntningarna kring inflation. Inte inprisad, inte marknadens sätt att se på det, utan rent konsumentdriven, inbillad oro kring inflation. Inflation, den är ju inbillad i x antal tidsenheter innan den blir självuppfyllande profetia. Det där är en ganska obehaglig grej om man lyckas sätta igång. Det gör ju att vissa stora nyhetssajter har börjat skriva lite annorlunda kring inflation. För att man vill ju inte vara den som står där och hetsar igång det här. Men skulle det vara så att den drar iväg den här diskussionen eller datan, då är det någonting som vi måste ta på yttersta allvar. Ett enkelt sätt att titta på den här, om man inte har något annat sätt, är ju bara att titta på konsumentförväntningarna från University of Michigan. Den kom ju ner fredags, börsen gick rakt upp. Så att man börjar, liksom, den börjar få en större statistisk förklaringsgrad för marknadsutvecklingen som vi inte hade bara för några veckor sedan. Så att det här är... Det är det som skulle kunna så att säga, sätta lite käppar i hjulet här, men annars är det ju fortfarande såklart husfin oförändrad och vår aktieallokering, strategisk allokering lika så. Men jag avbryter där och ni är alltid välkomna att ringa eller kontakta oss så kan vi svara på frågor eller kommentarer. Tack så mycket för er tid.